Vilket behov möter du hos dem du möter? Om vi pratar om unga människor så handlar det ofta om att de vill ha snabba tips hur de kan öka sin försäljning, hur de kan få en fortare komma fram i karriären. Men om vi pratar om grupper, då handlar det mer om att man vill hitta vägar att kunna komma överens och samarbeta och få till ett bra resultat tillsammans. Betyder det att alla andra bara, oh, helt vilse i rymden? Om ni frågar en äldre så ska jag säga, ja, precis så är det. Man känner igen sig själv. Men man känner också igen en massa andra i de andra färgerna. Så att, ja, helt fantastiskt bra. Vi sitter alla i såna här möten. Ni är på jobbet, är med dina barn, kan vara med någon partner, kompisar. Va? Det är jättenyttigt. Men det är mig hon talar om. Det är mig hon talar om. Du ska inte ha en liten nötknäppare. Så du vill inte ha en liten kellevas. Så du vill inte ha ett glasunderlägg. Så du skulle inte ha den här. Det är ungefär lika korkat som att gå fram till en person när man ska dansa och säga, du vill inte heller dansa, va? Nej. Och tar vi bara en sån sak som, är det någonting jag tycker är extra kul så är det en överraskning. Och så ska jag få lite liv i den här ungen. Så tror jag att jag hjälper honom om jag går in på hans rum och skriker, du är en jävla loser! Vet ni vad, det här är fruktansvärt, för det finns människor som bara, de bara kryper ihop, för de får ingen tändvätska av det här. För de tror uppriktigt att pappa tycker att jag är en loser. Nu ska vi träffa en annan älskar typ. Ja, Annika R. Malmberg, framgångsrörelsen Breaking News-vän. Du favorit vi, bland redaktionen. Men vi är genuint nyfikna här. Kan det vara så att det här med optimism är en väg? Nu har han vunnit mina mig. Föreläsningar handlar om försäljning och kundemötande, ledarskap, men framför allt om team och samarbete. Och vilka utmaningar det kan vara när man ska komma överens med människor som inte alltid är som jag själv. Men hur man ändå gör för att tillsammans jobba så bra ihop. Och när man har mött dig, vad tar man då med sig? Jag vet att de som har hört mig får en inspiration att vilja göra en förändring. Och jag vill tända den där gnistan som finns i alla människor att kunna prestera sitt absolut bästa. Själv eller tillsammans.